Ja, hej och välkomna. Jag heter Mattias. Och jag heter Lisa. Och det är vi som är syndromet. Precis. Och idag sänder vi ju särskilt för Ronneby. Det var ju där vi skulle ha varit egentligen. Nu gör vi ju lite annorlunda. Och då blir det så här. Ja, och idag ska vi röra oss i Ronneby kommun. I trakterna kring Bräkne-Hoby. Vi har en alldeles speciell kulturpersonlighetsgäst. Mm-hmm. Och vi har även en musikalisk gäst som också är från Bräkne-Hoby-trakten, så att det passar ju väldigt bra. Mm. Det här är Sportlovsstudion och nu kör vi igång. Ja. Dagens kulturpersonlighet är ingen mindre än Astrid, som förutom att vara riksspelman även jobbar på Musikcentrum Syd. Och båda de grejerna ska vi prata om nu. Ja, det blir ju spännande. Över till det. Hej Astrid! Hej, hej! Du är ju riksspelman, har vi fått höra. Vad är det och hur blir man det? Ja, riksspelman, det är en utmärkelse som jag tror det är faktiskt Folkdansringen idag som äger det märket, så att säga. Och då är det tillsammans med spelmän och prominenta spelmän, så riggar man varje år en slags uppspelning som varar en hel vecka. Där man kan anmäla sig. Man spelar 3-4 låtar inför den här juryn som består av en massa prominenta spelmän från olika instrument och olika delar av landet. Och så bedöms man på dels rytmik och intonation, och som har då, det har ju sin del i den folkmusikaliska världen, men också på spelmansmässighet och genuinitet, som de bygger lite mer på tradition och hur man är liksom som
spelman på scen. Och så. Och då får man olika grader där. Och när man når upp till silver så får man kalla sig riksspelman. Guld är liksom ger sådär med liksom honorärt. Att då väljs det ut väldigt, ja, ofta traditionsbärare kan vara lite olika saker så. Men så silver har de flesta riksspelman då, som kallar sig det. Just det. Men det här är alltså någon form av idoljury skulle man kan säga. Ja, det kan man ju säga. Det, det de låter från när du beskriver. Det är lite likt faktiskt på det sättet att det här bygger ju märket här. Det bygger på att man håller så att säga solospelstraditionen igång. Så man måste spela på ett instrument som har en repertoar i traditionen. Det finns ganska mycket, alltså själva märket skapades för 100 år sedan. Och det finns ju liksom en del regelverk då inbyggda i det som är 100 år gamla då. Med det här med instrumentval och sådär liksom. Ja, så att det bygger på solospel. Att kunna spela solo i solotradition. Så, att säga. Så jag är riksspelman på Blekinge-låtar heter det. Blekingska tradition. Det är ju häftigt. Ja. Ja, alltså du har ju gjort dig bland annat en karriär inom folkmusik. Hur gör man detta? Vad finns det som för vägar att gå? Det finns ju flera olika vägar. När jag började med folkmusik så var det väldigt begränsat med utbildningar. Det fanns ju Malung då, den folkhögskolan som fortfarande finns. Och det var nästan så att det var den mest grundliga utbildningen. Och sen kunde man gå vidare på Musikhögskolan i Stockholm, men då var man tvungen att ha parallellt med klassiskt och jazz. Det gick inte att liksom ha bara folkmusik. Sen har det utvecklats. Nu finns det i Göteborg, Malmö, Stockholm, Piteå. Det finns många ställen. Det finns bra utbildningar. Så att det har ju gått nu mer och mer mot en liksom högre utbildning. Då. Så att det är många av folkmusiker som går den vägen och har gjort. Sen är det många som jag som har gått den långa vägen, spelat jättemycket, varit på mycket kurser, hållit mycket kurser, träffat gamlingar, rest runt Östersjön för att träffa folk, förstå folkmusiken mer. Så jag har ju liksom den långa, men jag vet inte, min karriär, måste man ha en stor fet inkomst för att kunna säga att man har en karriär. Men det som jag tänker att jag kanske gjort mest, det är kanske just det här med att gräva i arkiv. Det är min karriär. Hålla kurser. Jag är väldigt liksom inriktad på att spela till dans och hur man spelar till dans. Jag har ju hållit flera projekt runt Östersjön med folkmusiker och ungdomar och så i Estland och Polen och Lettland. Och, ja. Så att jag håller på med många olika bitar som har med folkmusiken kan man säga. Och så har jag en folkmusikhör nu då också. Du är ju väldigt kreativ person. Hur är det att vara det i Blekinge? Det är liksom så här, det är ju alla möjligheter. Det finns ju liksom, vad ska man göra om man inte kan hålla på att vara kreativ? Nej, men det är väl så som all annan kreativitet. Man behöver liksom både det här vakuumet där det liksom bara, ni vet, det är ingen lokal, ja, men vad gör vi då? Men sen behöver man också möta andra som man kan studsa mot. Så ibland så kan ju Blekinge vara lite litet på det sättet. Så att det bor inte så himla många här. Och man måste kanske bege sig ut. Så att jag tänker att det är väl lite båda delarna egentligen. Att vara kreativ i det här. Sen är det också, om man nu ska försöka hitta någon slags marknad och sådär, så är det ju svårt att tänka bara Blekinge. Som sagt, vi är inte så många och då är det inte så stor publik heller och så här liksom. Men däremot så finns ju jättemycket roliga projekt man kan göra. Och som är ganska lätt då, för man kommer ju liksom snabbt in till tjänstemän i kommun och region och kan komma liksom bara med en kaffe så här med ett förslag och det kan hända grejer ganska fort. Till skillnad om man bor i storstäder och så liksom. Så att det är väl både och. Mm. Kanske finns mindre konkurrens också. Alltså det är inte så många som håller på. Ja, fast det är också sådär, är inte det lite myten det där med konkurrensen? Liksom för att när man har mycket konkurrens så får man ju också mycket fokus. Och då får man ju en större publik och får fler som vill och sådär. Så att det är inte alltid negativt med om det finns fler folk som gör samma sak. Liksom. Mm. Du pratar om det här att komma in och få saker gjorda och lite så. Och du arbetar ju inom en organisation
som heter Musikcentrum Syd. Skulle du kunna berätta last vad det är och vem som kanske skulle kunna ha hjälp av er? Musikcentrum Syd är en av centrumbildningarna. Det finns 13 kulturområden då. Ja, teater, dans, serietecknare, konst, ja, det finns allting då. Och så finns det musik och det finns 3 kontor, ett i Stockholm, ett i Göteborg och ett i Malmö. Och jag sitter i Malmö som verksamhetsledare då, sitter ju mest hemma i Blekinge nu då, men vi har kontor i Malmö. Och tanken med den här centrumbildningen är att stötta just frilansande kulturarbetare, alltså frilansande musiker som gäller för oss då. På olika sätt. Vi kan ha dels vara förmedlare, så vi har en artistkatalog, men framförallt så jobbar vi ganska mycket med att försöka coacha in våra musiker som är medlemmar då. Det är ju medlemsorganisation. Att också vara kreativa, tänka nytt, tänka mer entreprenörsmässigt eller utveckla sig mer inom sitt konstnärskap eller hitta kanaler, söka pengar till projekt. Det finns jättemycket som man kan hjälpa till att stötta med, för alla är väldigt olika och på olika liksom ställen i karriären eller i branschen eller vad man nu är någonstans. Men man kan säga att egentligen så är det ju alla de som inte kan få hjälp den kommersiella vägen, som inte hittar eller har medel för att kunna liksom hitta agentur eller andra typer av tjänster, för att det kostar och är svårt och kanske är typiskt för lite smalare genrer. Just folkmusik, mer kreativ, kanske elektronisk musik och ja, klassisk, ja, allt med de som inte är så givna inom mainstream kanske. Och så typ så här punk, halvpunkare. Precis, absolut. Det är väl liksom det att också man det är ju en medlemsorganisation. Man måste vara hel- eller deltidsmusiker för att få bli medlem. Och det är ju ett sätt att agera tillsammans, att hitta stöd i andra. Och återigen, konkurrenterna snarare istället för och se liksom en slags marknad bara med vem är det som ska titta och lyssna på oss. Så kanske man tänker mer, vem kan jag göra coola grejer med? Liksom, kan jag vara med i spännande projekt? Och det är liksom ett lite annat sätt att vara kreativ och musiker, tänker jag. Än att bara tänka liksom business och sälj. Liksom. Ja, vad har ni på gång i Blekinge nu då? Under Blekinge, dessa tider? Ja, vi får väl rikta megafonen mot regionen och se om de vill hjälpa till lite mer. Just, alltså, man kan bli medlem, man behöver inte, det finns egentligen inga begränsningar alls för var man bor för att bli medlem hos oss. Det är inte så att man måste bo i syd. Vi har faktiskt folk som bor i Jokkmokk och i Köpenhamn som är medlemmar hos oss. Så att blekingska musiker kan absolut vara medlemmar. Sen är det ju en sån här pengarverklighet då, att vi till viss mån kan göra saker här uppe. Och annars så är det ju väldigt mycket stöd som kommer från Skåne. Så vi gör väldigt mycket i Skåne då. Men så att egentligen tänker jag så här, ska det hända lite mer i Blekinge så får det gärna komma lite initiativ från blekingska musiker. För att det finns lite såna här kuvert vi kan öppna för att göra saker liksom. Och sen är det ju så att som medlem så kan man ju alltid vara med, även om man kanske är tvungen att ta sig ner till Malmö och så kan man alltid vara med ändå, även om man bor i Blekinge. Det gjorde ju ni, för ni var med fast ni inte bor i Skåne. Absolut, oh ja. Och det var fantastiskt kul. Mm. Ja. Vi kan ju berätta det, att vi fick åka, vi var med i ett projekt till, vad heter Baltic Artists in Development, så att säga. Det var ju otroligt roligt. Så jag kan ju bara rekommendera musiker att besöka sig till. Vi är ju medlemmar i Musikcentrum Syd, ifall det inte framgick. Ja, ja precis. Gott föredöme. Ja, bra. Ja, Astrid, vi skulle kunna prata i timtals. Men vi får fortsätta en annan gång. Jag ska avrunda med en fråga som jag ställer till alla. Jag tror att du kan vara en intressant person att ställa den frågan till. Vad ska du bli när du blir stor? Jag håller på att försöka bli mindre. Det är mitt mål. Efter
eftersom man sitter vid datorn den här coronan och behöver liksom hålla igen på chokladen. Jag brukar inte ställa frågan så, jag brukar säga så här, vilken gren ska jag vinna OS i, brukar jag ställa så här, liksom. Ja, just det. Konståkning kanske. Nej, men jag, vad jag håller på att puttra med som jag tycker är jättespännande just nu och kanske är lite coronans liksom förtjänst, det är alltså att jag pluggar. Och jag har inte alls då typ 450 poäng på universitet och 3 examina. Utan jag pluggar ändå, fast jag har pluggat ihjäl mig. Och jag läser kreativt skrivande vid Linnéuniversitetet på distans. Kreativa världar. Så att det handlar liksom om att analysera sci-fi och fantasy och skriva själv och så här liksom. Jag har alltid varit jättefascinerad av att skriva, inte bara ansökningar till stora projekt utan också skriva mer kreativt. Jag skriver ju till musiken också, texter och så här. Men det som är lite spännande där är att jag har tänkt att nu jäklar. Och då har jag också börjat titta på de medeltida balladerna. För det finns otroligt spännande fantasyvärld så att säga. Och på vilket sätt de medeltida balladerna skapar den här världen. Och hur man måste liksom jacka in i folks egen liksom tankeförmåga för att kunna skapa det. Och då håller jag på tillsammans med en estnisk folksångerska som bor i Viljandi. Och en lettisk folksångerska som bor i Kuldiga i Kurland. Och vi håller på att skapa ett projekt som handlar just om att ta storytelling och de folksångerna. 3 kvinnor i 3 olika länder. Det ska vi söka pengar till nu. Så att där börjar liksom de här spännande vägarna korsas igen. Kan säga. Musiken, berättandet, skrivandet. Ja. Så det håller jag på med. Det ska jag bli när jag blir stor. Ja. Det låter underbart. Vi ser verkligen fram emot det. Vi får göra en ny grej sen när vi har kommit en bit. Så får ni träffa Ina och Kajre också. Så. Tack så jättemycket, Astrid. Ja, verkligen. Kul att jag fick vara med. Ja. Ja visst, nu är det dags för lite mer musik och idag har vi en alldeles speciell kvinna som ska med oss och spela lite grann och snacka. Ja, och det är ingen mindre än Ebba Kalaitzis. Ja visst, vi kör väl igång med lite musik först. Han är 4 timmar sen. Du stannade uppe, tog sista bussen dit. Och han ligger full bredvid. Säg jag försöker bara göra rätt och vara snäll. Och vill bara vara snäll. Och det ligger mellan er. För att han har där. Och det enda jag behöver göra är att också kan du inte snälla bara ta hand om nya. Och du behöver inte säga någonting, för det är klart att jag kommer att förstå. Försök bara göra rätt och vara snäll. Och måste vara snäll, så du säger. Ja, det låter jobbigt. Och så dum och så naiv. Som trodde att du kunde bli en axelryck. Någonting jag kunde svänga.
förlåt. Välkommen Ebba, vad har vi precis fick höra? Tack så mycket. Det vi precis hörde var Cool Girl Flynn, som var en låt som var, som är med på min första EP som kom ut i november. Ah, just det. Du har ju precis släppt det här, din första skiva. Ja, jajamän. Hur var det att, hur var den kreativa processen tills det blev en skiva? Det var jättelugnt. Och sen bestämde jag för att den skulle vara klar om 2 månader. Och då blev det jättestressigt. Men ja. Hur känner du för den? Så här, nu har det gått några månader sedan du släppte den. Hur känner du för den just nu? Det känns inte som att det är på riktigt. Ibland så måste jag liksom... Om man ser att jag har... Min syster lyssnar till exempel på den på... Spotify, så måste jag liksom gå in och lyssna för att höra att det faktiskt är där, att det faktiskt typ existerar. För att tänka att det är så, dels att det känns som en så himla separat del, alltså det känns ju inte som jag längre, det är inte liksom mitt på någon anledning. Då får man för sig att det inte finns. Men det är lite konstigt faktiskt. Vi hade ju förmånen att följa din utveckling lite grann. Du går ju låtskrivarlinjen på Blekinge folkhögskola. Jajamän. Hur skulle du själv beskriva din utveckling från att du började där? Oj. Jag tror att jag först hade har man liksom... Man får ju så mycket verktyg eller typ så här... bara här att vara i ett sammanhang med massa andra människor som också gör musik gör att man typ i början kanske blir typ så här, man bara gud, jag kan göra nästan vad som helst nu. Nu kan jag lägga på 15 syntar och om jag vill. Inte för att jag kanske gjorde det, men jag skulle kunna göra det. Man hade den känslan att man kunde göra det. Och sen så blev det som att man, när man insåg typ att man kanske vill göra något mer som hängde ihop, så kändes det som att man tog ett steg jättelångt tillbaka och så här, jag ska bara spela piano och sjunga. Så men jag tror att det är bra ändå att man har en period där man typ kanske bara gör saker för att det är kul, och så hittar man saker där, så plockar man med sig det. Även om man sen går tillbaka och kanske gör någonting som var ganska nära det man gjorde innan man ens liksom började skriva låtar mer typ på ett aktivt sätt. Men det har varit, framförallt det här att göra musik på ett ställe där andra människor gör musik är ju bland, alltså det är ju det som ger mest utav allting tycker jag. Absolut. Så. Ja, jag tänkte faktiskt, nu svarade du nästan på den frågan jag tänkte ställa. För jag tänkte fråga, hur är det att vara musiker i Blekinge? Oj. Men ja. Det var ju nästan en, jag var ju nästan svaret. Ja. Men om du har något annat, mer utvecklat svar på det så. Jag tror att, jag vet inte hur det är, alltså jag tänker att en fördel, om man ska säga just Blekinge, är väl att det är inte jättestort. Alltså Blekinge är ett ganska litet landskap och liksom region och så. Så det här att så här, om någon, om man skulle, människor, det känns som att människor rör sig fram och tillbaka på ett annat sätt. Så det är inte som att så här, här är den här gruppen som håller på med det här i Karlshamn. För alltså det är liksom så här, så att man har ju... en närhet och att så här, människor färdas lite fram och tillbaka. Det är ju, kan ju vara för det. Kan ju vara tråkigt. Men det är väl ändå. Du tycker jag gör musik som inte liknar någon annan människas musik. Det är min upplevelse av dig. Vad kommer... Vad har format dig? Vad har gjort att du har blivit så här? Är det något speciellt som liksom... Ja, är det någonting som har gjort att du har hittat ditt uttryck? Att det har blivit som det har blivit? Ja, alltså jag tror att dels så tror jag inte jag tänker jättemycket när jag gör musik. Alltså jag tror inte jag... Framförallt typ det här med genre har ju noll... Dels förståelse och sen respekt för... Och det tror jag gör att man kanske inte typ så här, känner sig så instängd i att så här, man ska göra saker som låter på ett sätt. Och kanske också gör att man typ så här, jag, när jag lyssnar på musik, lyssnar jag inte nödvändigtvis
jättemycket utifrån genre. Och då plockar man väl kanske mer influenser brett än vad man, än om man gör samma genre som man lyssnar på och liksom skapar en sån. Men sen tror jag också att jag har, jag vet inte, alltså jag har ett ganska så här stort textfokus, eller vad man ska säga. Och det kommer ju från liksom att jag alltid har skrivit, alltså typ även så här prosa och sådana grejer också. Att jag ofta utgår från det när jag gör text. Sen vet jag inte, sen är det väl mycket så här, men alltså just att man kanske har gjort mycket annan, alltså den musiken jag höll på med fram till jag gick på typ gymnasiet var ju mycket liksom, att jag gick i kör, gick i mycket kyrkokör, man spelade mycket piano via skolan, så mycket klassisk musik. Och att det är ju ganska stor kontrast till vad man kanske främst lyssnat på, som typ så här pop eller svensk singer-songwriter-aktigt. Och att så när man väl börjar göra musik själv så kanske man plockar lite mer fritt. Och det är väl, jag vet inte, för mig är det också bara så himla så här, ja, jag vet inte, jag gjorde den här låten och det tyckte jag var coolt. Så, ja, men det är det. Men vad gör du, nu går du ju låtskrivarlinjen, så jag tänker att du har jättemånga jättebra tips till vad man kan göra när man känner att nu ska jag skapa någonting. Hur börjar man liksom? Oj, jag tror att man får börja med det man, först får man börja med det man har, kan lite. Om man, jag tänker att det är, om man kan, om man har en gitarr så kanske det är lättare att börja där, om man har spelat det lite. Har man, att man tycker det är kul att skriva text, kanske det är rimligt att börja där. Men sen så, jag tror att många börjar väl typ så här med det de har till hands, typ. Alltså så här, i närheten och så. Men det är kanske inte det man vill göra nödvändigtvis, och det är kanske inte det liksom man hör i huvudet. Då, så jag tycker, jag vet inte, alltså jag tycker det gör så mycket det här att kunna spela in det. Och då är det ju på ett nivå så är det skitsamma om du spelar in det liksom med din mobil och lyssnar på det, eller om du spelar in det med någon gammal, med din iPhone hörlursmikrofon in i typ garageband, eller om du vill lägga ner pengar på att köpa ett ljudprogram. Alltså så här, jag tror bara det här att spela och lyssna på det i efterhand gör någonting som gör att man kommer vidare från typ hela den här grejen, att man spelar och sjunger bara. Och det skulle jag säga är det största tipsen, om man liksom vill börja göra någonting med det, att bara höra det uppspelat. Jättebra tips. Verkligen, absolut. Hur ser det ut framöver för ditt soloprojekt? Vad liksom ligger i planerna konkret just nu? Ja, jag ska ju ha ett släpp av nytt musik, hade jag tänkt, någon gång i slutet på mars, i början av april. Och då är det bland annat den låten som jag ska spela efter här, är med på det släppet. Så det är väl vad som händer näst, det är väl det jag håller på med. På med nu. Och vad blir det för låt? En politikers tröst. En gammal favorit. Den har vi hört en del och gillar jättemycket. Verkligen. Så det är vi jätteglada att den kommer på skiva. Äntligen. Som det är meningen. Som det var meningen. Precis. Ja, vi ska runda av lite, men vi har en sista fråga. Det är, vad ska du bli när du blir stor? Oj. Glad, får man säga så. Glad, säger jag. Kan du ta någon aning om vad som gör, vad gör dig glad nu? Om man säger så. Jag tror jag bara skulle vilja om man bara fick fortsätta göra musik på sättet man gör nu, och vardagen gick runt på något sätt ändå, och man bodde lagom nära naturen och fick umgås med dem man tycker om, då skulle jag vara väldigt nöjd. Jag tror det. Det låter bra. Det låter underbart. Men då tackar vi så mycket. Ja. För att du ville vara med. Och så lyssnar vi på en till låt. Ja, precis. Ja.
Precis. Kör. De ser har kommit för många hit till oss, och att det börjar kännas, ja, att gränsen är nån. Men jag har faktiskt inte märkt något. Undrar om någon är talat behövt förändra någon. Och nu är det tydligen stopp. Vi känner oss så berättigade till kvadratmetern där vi står. För vi kom till på ett lands, ja, rätt med några år. Men du förtjänar våra, ja, till skillnad från han. För tänk bara på allt du åstadkom innan du föddes i rätt land. Det verkar så krångligt här. Kan vi inte bara ta den en annan gång? Vi har ju imorgon, för vi har ju imorgon för oss två att säga. Vi har ju imorgon och så kan vi ju hålla på. De har blivit kära i sig själva som är deras. Någon jävel springer runt med märkningspenna, säger den där är min, där är min. Det du håller i är också mitt och brukar kallas självist. Nu är det individualistiskt. Och vad är ett skitsamhälle där vem som helst kan bli president, så länge du saknar förmågan att känna skam. Och du kan göra vad som helst, och du kan göra vad som helst, för du kan göra vad som helst mot vem som helst. Det känns som att det kommer ta så mycket resurser. Kan vi inte bara ta det i? Morgon, för vi har ju imorgon för oss två att säga. Vi har ju imorgon och så kan ni ju hålla på. Ja. Föret kanske inte är det bästa, vem vet, men det är ju ändå sportlov. Och idag ska vi testa en alldeles speciell aktivitet. Ja, vad kan vi säga om den? Vi kan säga in Sweden we call it kick. Just det. Då ser vi hur det går för Lisa. Vi provar. Ja, välkomna till Sportstudion med syndromet. Idag ska vi testa ännu ett färdmedel och se hur det känns. Ja, vad har du att säga om det här? Ja, det här, jag har ju dragit med en envis idrottsskada som gör att jag inte har kunnat vara lika äventyrlig som Mattias, mina fordon. Så det här är för er som kanske vill ta det lite lugnare. Ni kanske är lite äldre eller känner er på annat sätt inte så äventyrliga. Så det här är programmet för er. Vad är mer bestämt du kommer att testa? Jag kommer prova på spark. Sparkstötting. Även kallat kick. Ja, det är ju en härlig modell från förkrigstiden. Vi ska se hur den håller. Man kan ju tänka att om du filmar lite ner här. Att den ser lite instabil ut. Men säkra källor har det att det är exakt så det ska vara.
Just det. Är det någonting speciellt man ska tänka på när man kör spark, åker spark? Ja, det viktigaste är att man har med sig en bra fäll. Så när man blir trött så kan man sätta sig ner och vila lite. Kanske med en fikakorg. Något sånt. Just det. Ja, men då så. Ja, men då testar vi och ser hur det går. Då kör vi. Hur känns det här inför åket? Det känns bra. Jag har inte provåkt idag, så att det kommer bli lite av en överraskning vad det är för snöförhållanden och sådär. Men man ska ha lite utmaningar i livet. Men då säger vi som Ingmar Stenmark då, det är bara åk. Ja. Och då börjar vi alltså. Man har sin bra fot på neden och sen kanske man sparkar med den foten som är lite mindre stabil. Och sen är det bara att köra lite siktigt. Man får ju börja i lite mer modest backe än den som Mattias åker i. Ja, hur går det här då? Ja, men det känns bra. Bra före här lite nedanför backen. Det är ju det som är A och O när det gäller spark. Före. Man kan ju se där borta på vägen där de har grusat. Funkar inte lika bra, men här är det fantastiskt. Bästa funktionen med spark. Ja, så här efteråt, hur känns det nu då? Jo, men det känns bra. Det känns som att jag kanske var lite sen där i starten, kom iväg lite dåligt, men sen gick det bra där mot slutet. Har du utvecklat några speciella tekniker med det här med själva sparkandet? Ja, nej, det skulle jag inte säga, utan det kör mycket den klassiska stilen. Har inte riktigt gett mig på några andra stilar, utan det är klassiskt kör jag. Om du skulle ge det här ett betyg då i sportstudion för hur bra det är som sportlåsaktivitet, vad skulle du säga då? Ja, definitivt 5 snöflingor av 5. Det är lite lagom farligt, det går lite lagom fort och sen då på slutet så kan man ju som sagt sitta ner. Det bjuder ju in till en fika och en härlig sportlovsstund. Just det, men då så, tillbaka till studion.